Jag vet att en av våra många styrkor här på Custom Clubs, det är att vi kan erbjuda väldigt mycket skaftalternativ. Och kollar man då till exempel på en Callaway Apex CB24, så gör vi så och så går vi in här på skaftmodells vin. Då kan vi se ganska direkt att det finns lite skaft att välja på. En av de frågorna som vi får absolut mest till oss, det är: ska jag spela stål eller grafit? Vad finns det för alternativ däremellan? Så det tänkte jag att jag behöver lite assistans med att kolla idag. Så jag tänkte se, Oskar! Jajamän! Stål eller grafit? Jag fixar det. Jag hämtar bägge två så testar vi. Det gör vi. Ta med lite olika alternativ här. Stål, varsågod. Börja där. Ja, gott är det. Det blir kanon. Vi ska försöka hjälpa folk nu och förstå skillnaderna mellan stål och grafit. Yes. Och även kanske om det finns någonting däremellan. Ja. Så hur tänker du att vi ska göra det? Ja, men jag tänker så här, vi börjar med... Jag har satt upp ungefär samma viktklass på det nu. Alltså, kollar vi grafit idag. Förr så var det alltid att grafit var mycket lättare än stål och så vidare. Man valde stål för att ha tyngre skaft helt enkelt. Idag så kan du välja vilken viktklass du än vill på grafitskaften. Vi kan matcha stålskaften utan problem. Sen många som kommer till mig och säger så här: vad ska jag spela? Stål eller grafit? Jag svingar nog för fort för grafit. Ja, vad har du för skaft i din driver? Vilken svingar du hårdast med? Ja. Eller hur? Ja, den är bra. Ja, så att jag tänker så här, vi börjar med ett stålskaft mid 100 från Dynamic Gold. Ganska livligt stålskaft. Och huvudet vi använder, och så har vi detta testet. Det är Callaway Apex CB. Precis. Och det är standardlängd och allt sånt där på skaften. Ja, men exakt. Jag tänker vi gör så som vi tog fram på hemsidan där. Att vi tar den modellen vi stod och funderade på. Ja. Men då börjar jag veva lite. Ja, men gör det. Se vad som händer. Om vi kommer fram till. Så nu har vi ett stålskaft. Den är med Gold Mid S300. Ja. Mysig bollträff måste men den var god. Den var gosig. Lite off tycker jag. Ja, men det vi ska lägga märke till här nu kommer vi göra detta i en väldigt nerbantad version. Vi kanske inte kommer gå in på vilket skaft bör vi ha, utan vi ska bara jämföra. Sådär, jag hade kanske velat se en annan tyngd på skaften och så vidare. Men jag tänker vi sätter någonting som är relativt likt. Så jag kommer vilja nu att du slår domboll till med det här. Men känn efter känslan i klubban. Sen kommer jag gå in på för- och nackdelar med vad som är vad. Och så får vi se lite på flykten om det stämmer överens med det jag säger. Men jag kör några till. Ja. Ja. Den är smörig. Ja, men är fin. Ja, vi ska byta. Vi byter. Ja, vi ska byta till MMT. Ska vi byta till. Ska vi se vad vi tycker om det. Det är ju också MMT. Jag tänker bara så att vi tar en sån. Ja. Så, MMT kommer vi testa nu. Det här är ju ett av de grafitskaften som faktiskt spelas på touren. Kollar man på de grafitskaften vi har ju alltså LA, vi har Axiom från Fujikura, vi har Acra, Recoil, Steel Fiber, allt möjligt. Vi kommer testa Recoil MMT idag till största del. MMT står för Metal Mesh Technology. Det är alltså stålfiber, handlar med stålfiberskaft egentligen. Ja. Så det är grafit blandat med stål som gör att vi får upp tyngden lite grann. Så detta är samma viktklass som det. Men du skulle ändå kategorisera MMT som ett grafitskaft? Absolut, det skulle jag göra. Det som är skillnaden här är, ja men det kommer du få känna också. Vi kan ta det sen. Slå och så får du känna först. Jag slår och så känner vi sen. Den var inte så dum. Nej, absolut inte.
Jag får inte känslan av grafitskaft. Nej. Sådär spontant. Men Vad är känslan av ett grafitskaft då? Ja, men det är väl den gamla traditionella. Lite lättare, lite svajigare. Ja, Om man kollar på det. absolut. Nu spelade jag ju grafit förra året. Jo. Men jag... Ja. Lite pushad. Lite där, ja. Men jag tycker ändå det flyger ganska okej, eller hur? Ja, men det får man ändå säga. Ja. Men som du säger, det känns inte så fladdrigt, eller hur? Nej. Det är alltså, även om det är ett grafitskaft, sjukt styvt. Ja. Ganska styv profil hela vägen faktiskt. Där har vi skillnaden vi kan göra mellan grafit och stål. Det går att sätta profilerna mycket, mycket tydligare i grafiten. Vi kan alltså vara lite mer specifika vid byggnationen. Ja. Stålskaften har en profil. Det går att leta sig fram till vilka profiler de har. Ja, men typ som Modus 105 är lite mer Ventus blå TR-aktig butt mjuk då, istället för att Modus 120 är buttstyv till exempel. MMT styvt hela vägen skulle jag säga. Ja. Väldigt, väldigt styv, stabil känsla. Men genererar ändå en del spin. Absolut. Magiskt. Ja, men det här tycker jag levererar. Sjukt stabilt för dig. Faktiskt. Och som sagt. Så vi byter till ett annat stålfiberblandat skaft. Det tycker jag. Ja. Låna den. Nu har jag fått någonting nytt här i min tass. Recoil. Det är ju ett ganska populärt skaft. Det är ett fantastiskt bra skaft. Skaft som jag använder i väldigt, väldigt många fittings. Ja. Till vilken typ av spelare? Nej, men jag tänker lite att jag ska inte spoila för mycket innan du har slagit. Men jag kan säga att det är någonting som gör att jag korrigerar bollflykten i det här ledet. Ja. Sen om det är upp eller ner, Det får vi se. det får du vänta och se. Lite mjukare känsla när jag går direkt från MMT. Känns lite lättare. Det är lite lättare. Det här är lite lättare än de två andra vi har testat. Recoil har vi inte så tungt i Callaway-uppsättningen då. Men det är jävla god känsla. Är det? Men du gillar ju lätta skaft, André. Det gör jag. Så att, det här är inte så konstigt. Upplever du någon skillnad höjdmässigt? Det vet du bättre än mig, på att säga. Ska se här. Vi måste ta fram höjden i siffrorna här. Height. Där. MMT slår du stålskaftet slår du absolut lägst. Ja. Sen är det ju väldigt intressant det här med lätta versus tunga skaft och så vidare. För en del så går lättare skaft högre, vilket det bör göra. Det är så det är tänkt. Men för dig så går det lättare skaftet lite lägre än det tunga grafitskaftet. Där kan vi prata profil. En anledning. Men jag har lite samma sak. Har jag ett lättare skaft slår det lägre än det tungt. Det jag skulle komma in på med Recoil-skaften, vilken typ av fitting jag sätter det i. Det är för någon som är lite ryckig i svingen, har lite svårt för att få upp bollen i luften. För den som är det är lite högre torque på Recoil än vad det är på MMT. Vilket gör att när du är lite ryckig och har svårt att få höjd så ploppar bollen upp mycket lättare. Och där har jag sett en ganska tydlig förbättring för många. Så men typ så här att du har lite svårt med rörligheten och så vidare. Du rycker gärna till lite grann och får de här låga rullarna. Det ser vi rätt många ute på klubbarna som spelar golf på det sättet. För att de ska få höjd så sätter vi ett lätt Recoil-skaft och den kommer ploppa rakt upp i luften. Men jag tänker vi tar några timmar denna och så ser vi någon form av slututvärdering på det. Den ska bli intressant för den drog jag lite. Men jag tänker vi kan ta det här. Alltså varför det här slaget som du sa, ja men jag är nog inte så känslosam, det här var mest bara skit. Varför vi plockar bort det slaget, det är ju för att i våran fitting så räknar vi
de bra slagen ska vara så bra som möjligt. En miss kan vi alla göra. Ja. Sen ska vi ha med små missar, absolut. Men de som är grövre missar tar vi bort. Och det är ju inte för att ni tittare ska liksom se att det blir bara bra slag med den här tekniken vi använder. Utan det är mer för att vi ska få en fair test klubborna emellan. Ja. Men jag tänker så här, en fråga till dig då. Ja. Nu har vi testat, vi har viktklass från, vad sa vi att detta var, 75 va? Ja. 75, 105, 100 i stål. Om vi tar Axiom till exempel. Alltså Fujikuras Axiom-skaft som också är ett grafitskaft. Yep. Där vi kan få skaft. Det kan vi få MMT också. Men jag tänker det är ett väldigt populärt skaft. Vi säljer mycket av det. Ja, och det görs 125x. Det väger 130 gram. 130 gram är ett grafitskaft som är vråltungt och styvt. Det tyckte jag var kul att bara slänga in ett sånt här och se hur det skulle absolut te sig. Hämta det med en gång. Amen. Ja du André, nu ska vi testa något väldigt, väldigt roligt. Tyvärr har vi inte det i samma klubba. Så det blir ett annat huvud, liknande huvud, faktiskt T100. Ja. Detta är Ventus, Fujikuras svar på deras Ventus-skaft fast i järnen med Velocore-teknologin. Här är Axiom. Det här väger 130 gram, det är 125x. Det är alltså lika tungt som ett vanligt, det mest spelade stålskaftet på touren. Dynamic Gold X100. Ja, just det. Men fortfarande grafitskaft? Fortfarande grafit. Wow. Det här är så intressant. För det här slår du ett slag som är högre med tyngre skaft. Det här kommer nog se ganska mycket tror jag. Den är lite tåad, kommer vrida sig lite. Lite Duferino. Hur känns det? Tungt? Det är aningen tungt. Ja. Det är det. Men jag vet inte, men jag tycker att det är egentligen inte en nackdel. Nej. Så klart att man kan, som sagt inne, eller sagt innan, alltid slå dåliga slag. Snyggt. Jag känner att jag får jobba med tempot i det här skaftet. Korrekt. Sen är väl detta kanske inte ett skaft som jag hade spelat. Sett till vikten. Sett till vikten, nej. Men ändå intressant att se, tycker jag, vad som finns där på grafitmarknaden, om vi skulle säga så. Jag skulle också vilja påstå att det är ett ganska bra skaft. För, alltså, om vi ser till 125x och 105x och 105s och de lite tyngre skalan där. Axiom är ju faktiskt ett väldigt, väldigt bra skaft för den som är lika lång som mig eller till och med längre. Som spelar förlängda järn. I och med att nu när vi har byggt några sätt så vet vi att de är ganska tunga upp till, alltså i botten. Så för någon som är väldigt lång och ska ha väldigt förlängda klubbor, för att inte få svingvikten till att bli jättetung, så är Axiom ett väldigt bra alternativ. Ja. Vi har byggt väldigt mycket Axiom-set senaste tiden. Och det är ett skaft som levererar. Absolut. Främst så skulle jag säga att det är ett jättebra skaft för den personen som kommer hit och säger: du Oskar, jag kan spela 15 runder max per år för min rygg håller inte längre. Eller mina handleder stökar. Vad som. För att grafit har mindre vibrationer vid dåliga träffar. Vilket gör att du får inte stöten in i kroppen, vilket gör att du kan spela mycket mer. Där tycker jag grafit är outstanding. Okej, grafit och stål har vi testat nu. Nu har vi bara testat ett stålskaft. Men vad skulle du säga när du kollar på siffrorna? Ja, men det vi kan se här är alltså... Märker du någon större skillnad? När jag kollar på siffrorna? Ja. Ja. Vad är det du märker? Jag märker att jag slår ju både längre och högre med grafit. Ja. Och jag ser mer längd och högre bollflykt. Ser jag som positivt. Ja. Vad som förvånar mig lite är att jag ändå ligger så pass högt i spin på både MMT och Axiom-skaftet. Jag tycker du slår dem fantastiskt bra. Främst MMT. Axiom kanske är lite halvdan, men det har ju inte med Axiom-skaftet att göra, utan det har ju snarare med vikten att göra i det här fallet. MMT-skaftet tycker jag är solklar vinnare här. Stålskaftet är det som är absolut sämst för.
Nu ska vi kanske vara lite ärliga mot oss själva och säga att stålskaftet kanske inte var ett optimalt skaft med heller. Nej, men exakt. Men det ligger någonstans ändå om vi kollar viktklass och lite profilklass med både Recoil, MMT, Axiom kanske var lite en klass för sig. Absolut. Men det är ju den här anledningen som gör att du faktiskt spelar grafitskaft idag också. Den här spinnen ser vi ju inte med många stålskaft vanligtvis. Nej, men så hade jag spelat ett Nippon 105X eller ett DG 120X eller sånt, då ligger jag ju ganska långt ner i spinn och den vill vi trycka upp lite. Ja. Men jag tänker bara en sak. Alltså, grafitskaft i egentligen det är ganska pricey. Ja, det är det. Hur kommer det sig att det är så stor skillnad på grafitskaft när vi pratar pris mot stålskaft? Jag skulle säga att det är förmodligen inte materialet i sig som är så mycket dyrare. Det kan vara att det är lite dyrare i materialet, men det är främst framtagningen. Vi är väldigt mycket mer precisa i grafit än vad vi är i stål. Det är den största skillnaden skulle jag säga. Ja, men det är väl lite så just med grafitskaft så har du ju mycket mer att jobba med när det kommer till viktning. Vart vi lägger vikt, vart vi lägger bändpunkter, hur vi ska bygga profilerna på varje skaft. Ja. Och det är en mer avancerad process att ta fram. Absolut. Vilket också gör att vad jag tycker personligen någonstans grafitskaft är någonstans ett bättre skaft. Ja, men det är min personliga åsikt. Sen är det ju så här, vi ska spela med känslan också. Varför spelar de flesta på touren X100? Det är för att de har växt upp med det. De gillar känslan av det. Nu ser vi att fler och fler börjar byta mot grafit. Det är de som öppnar för det, men många är kvar i stålskaften. Jag tror att om 10-15 år, när nästa generation som börjar komma in i, nu när de här riktigt fina grafitskaften har kommit. Men alltså, nu när vi har utvecklat och det blir ännu fler grafitskaft, så tror jag att det kommer växa även ute på tourerna. Det tror jag absolut. Vi har försökt i alla fall att bena ut och gjort det lite tydligare vad skillnaden är mellan grafit och stål. Jag skulle egentligen bara vilja någonstans passa på och säga att grafitskaft idag har kommit så otroligt långt jämfört med bara 5-10 år sedan. Jag bytte till grafitskaft förra året. Kommer aldrig byta tillbaka till stål för min del. Du fick dina nya grafitskaft idag. Vet du någon som är sugen på att ställa sig i verksamhet sen och börja bygga? Det kan man säga. Men om det är någonting som jag verkligen vill någonstans få med till folk, våga testa grafitskaft. Var öppen för det. Rätt många är ganska stängda när det kommer till den frågan för att de tror att grafit var vad det var för 10-15 år sedan. Ja, men lite så. Och framförallt det här, det finns så mycket bra idag. Alla kanske inte har lika stort utbud som vi har. Men det finns ett väldigt bra utbud både hos tillverkarna men framförallt här hos oss också. Vi jobbar ju med väldigt många tillverkare av grafitskaft. Vi nämnde några tidigare, LA, vi har Fujikura, vi har Steelfiber, vi jobbar med Acra, vi jobbar med vad heter det andra? Ja, med MMT, Mitsubishi och så vidare. Ja, men det mesta egentligen. Så att våga komma in och testa. Jag har haft väldigt många som har problem med leder och annat. Istället för att sätta artrosgrepp som enda räddningen så grafitskaft är väldigt bra hjälp. Så våga testa grafit. Det är väl någonstans det vi landade här. Japp. Nu är det slut. Tack för idag. Tack för idag. Vi syns nästa söndag igen. Det gör vi. Gott är det.